på hennes studie. Jag menar, de gör ju ingenting det känns som. Nej, det känns bara som att de sitter och... Ja, rullar tummar eller någonting. Nej, jag måste på toa lite. Kom snart! Ett mycket vanligt problem i den sociala tillvaron är den pinsamma tystnaden. Denna är en uppenbar tystnad, då ingen har något att säga. Den uppstår vanligen med människor man inte känner så väl. En vanlig pinsam tystnad är följande. Då bör du så snabbt som möjligt försöka komma igång med något nytt samtalsämne. Hur ointressant det än må vara. Ja, det var fint väder idag. Tänk på att den pinsamma tystnaden blir värre ju längre den varar. Det var ju sol nästan hela dagen. Ja, det var jättegant. Försök dock inte prata om något som anses känsligt. Men du tog studenten förra året, eller? Faktiskt så tog jag inte studenten överhuvudtaget. Senare på kvällen kanske de vågar göra en mer extrem isbrytare.